fixa på ett fint. Jag vill hälsa all... Jag ska stå där. Det hade jag förträngt. Ja, jag vill hälsa alla hjärtligt välkomna till denna sammankomst på onsdag eftermiddagen. Vi är här för att fira Thomas som har vunnit en ärofylld utmärkelse i kriminalvården, nämligen årets kamrat. Och det är då anledningen till att vi samlade här just nu. Jag vill också hälsa Sten-Åke Lövdahl och Thomas Ekbom välkomna till anstalten Färingsö. Tack. Tack så mycket. Och med detta lämnar jag över ordet till Sten-Åke. Varsågod. Tack så mycket. Det är alltid lika kul att se en församling förväntansfulla människor och kanske framförallt någon extra förväntansfull. Jag vet inte. Så brukar det vara i alla fall. Det är 12:e gången som vi i Kriminalvårdens kamratförening i Sverige delar ut det här priset. Det är ett diplom och det är 2000 kronor och det är ett medlemskap i föreningen första året. Så kan vi säga att merparten av föreningens medlemmar är för detta kriminalvård, alltså pensionärer. Men det är i alla fall ett antal som fortfarande är aktiva och som vill vara med oss. Bara för ett exempel då, så förra veckan så var vi 26 stycken studiebesök på Halden fängsel i Norge. Mm. Det är väl, som vi tror, det mest internationellt uppmärksammade fängelset just nu, i Norden i alla fall, om inte ens, kanske till och med i Europa. Mycket vid studiebesök från hela världen på det här fängelset, som är väldigt spektakulärt. Stort område, skog in i anstalten, berg in i anstalten och så ligger bostadsavdelningar och arbets- och andra lokaler och så vidare där. Går ni in och tittar på YouTube så kan ni gå på Halden fängelse och titta på fängelset, men ni kan också titta på den körverksamhet som de har. De är jätteskickliga. De har världens studio inne i den här anstalten. Så titta gärna på den, de sjunger We Are The World. Fängelsepersonal, massor av duktiga sångröster. YouTube. Ja, det var en parentes, men jag har det så färskt i åminne eftersom vi var där redan förra veckan. Lite kort om föreningen här, det tar bara några minuter så slipper ni höra mig. Det är ungefär 150 medlemmar och merparten ifrån Stockholmsområdet och neråt. Det finns ett antal norrlänningar med, men det är klart det är knepigare för dem att komma till våra möten som vi har. Norrköping, Malmö, Göteborg, även Stockholm kommer det bli lite möten här också. Örebro. Så det är väl hur merparten av medlemmarna finns i de trakterna. Varför vi delar ut det här priset? Det beror på att vi för 12 år sedan fick 20 000 kronor från en nedlagd förening. Det fanns en förening som hette SAK, i styresmän och assistenter i kriminalvården. Den lades ner och då hade de en kassa på 20 000 och den lämnade de till oss. Och då bestämde vi att vi ska göra någonting vettigt av det där och då blev det ett diplom och då sa vi, ska vi utmana kriminalvårdare att utse sina kollegor till årets kamrat. Och så har det varit under de här 12 åren. Och i år då, ska vi säga, så är det 52 personer nominerade. Det är det mesta hittills. Förra året var det 42 personer, året innan var det väl 38, 39 och första året kanske det var 15, 16 bara. Så det är väl säkert finns även personalgrupper som har nominerat sin chef exempelvis. Så att jag säger att det är 78 personer som varit inblandade i nomineringarna. De här nomineringarna, vi får ju gå på det som skrivs. Och den uppfattningen vi får av detta då, så har vi sex i styrelsen, var och en för sig, tittat på de här nomineringarna, tänkt, rangordnat och så har vi väckt samman det här. Och då var det så att vi sex personer har föreslagit att alltså vi skulle föreslå fem personer var och rangordna. Då blir det 14 personer faktiskt. Vi var ganska ensam att det är de här 14 det handlar om. Och så var det några som stack ut lite extra. De vi har placerat högt, var och en av oss i styrelsen. Och självfallet måste du ha placerat högt, i annat fall hade jag inte varit här idag. Så att där kan man säga att det
Det stod mellan Thomas och en annan person. Det vägde lite ganska jämnt där. Men vi valde då Thomas i det fallet. Vad spännande. Vi trodde det fanns bara en kandidat. Bara en kandidat? Nej. Och det som jag sett, det fina med det här också, det kanske Thomas skulle ha sagt också för sig, det är att det är så många människor som engagerar sig för sina kollegor och sätter sig ner och skriver någonting och tycker att min kollega, den bör uppskattas på något sätt. Så det finns en väldigt mycket fina personer i kriminalvården tydligen, som inte alltid kanske man tänker på och som uppskattas. Och likadant de här människorna som har skrivit om sina kollegor och nominerat dem. Det måste ju också vara fina personer, tror jag. För i annat fall kan man inte skriva som man gör om sina kollegor som man nominerar. Det finaste finns här. Det gör det, ja. Så Thomas, då tänkte jag att du ska få lite pris av mig här. Så om du kommer fram med i filmljuset här, så du kommer med lite där också. Till att börja med ska Thomas få ett litet diplom. Där det står varför du är så bra som du är. Och det är inte byggt på vad jag vet om dig, utan det är byggt på vad dina tre nominerande kollegor har tyckt. Och det är Angelica, och det är Joel, och det är Kimberly som inte är här. Ja. Och kan jag läsa det? Absolut. Får ni höra min röst? Ja. Ja! Då står det så här: en god kamrat är vår stipendiat. Kriminalvårdens kamratföreningsstipendium till Claes Amilons minne har 2018 tilldelats Thomas Tjompen Johansson. Jag var tvungen att kolla att det var vedertaget så det kan stå så där. Ja. Och då står det så här: om Thomas sägs att han är en fantastisk kollega och kriminalvårdare som oavsett situation med sin humor och sitt stora hjärta lättar upp stämningen och förgyller dagen för både intagna och kollegor. Han är alltid på bra humör och ser, uppskattar och är angelägen om varje enskild kollega och deras välmående. I hans värld finns det inga problem som är för stora för att lösas, varken personliga eller på arbetsplatsen. Om man har gått om varandra med ledigheter i sjukdomar så checkar han alltid in och kollar läget. Han har aldrig trots många reklamer tappat lusten att hjälpa våra klienter till bättre ut. Och han är mycket uppskattad av våra klienter på Färingsö och får dem nästan alltid att le. Hans erfarenhet är för oss vidare andra kollegor guld värd. Det finns ingen sån tjock. Så har dina kollegor skrivit om dig. Det är egentligen de som ska stå här. Ja. Känner ni igen er i det som beskrivs? Ja, absolut. Jag har självfallet kollat det här också. Jag har kollat med Kerstin och jag har kollat med dem, så att det har hänt någon gång för dem, många år sedan, att en kollega skrev så väldigt gott om en kollega. Och så ringde man anstalten, vi gjorde referenstagen på flera. Sa, han är ju inte alls så snäll. Han är inte alls så. Det var en kollega som ville jävlas. Så enkelt var det. Så kan det vara, men enda gången så. Så varsågod, det här får jag hade inte rosa om det. Det är skattefint också. Och sen så sa jag att du får ett års medlemskap i föreningen det här 2018 då. Och då ska du mejla din mejladress och telefonnummer som är i år. Kassör? Eller sekreterare menar jag? Ja. Kan du gå och se hur Bayerns program Peking imorgon? Ja. Är det någon annan som vill säga någonting till och om Thomas just nu? Ska Thomas komma fram till Thomas? Eller till? Ja, min roll är här. Min roll är att lyfta fram förslagsställarna. För det är ju så att en person som arbetar syns och hörs, och kollegorna uppmärksamma personen och tycker det är viktigt.
Kriminalvård, det handlar ju inte bara om individer, det handlar mycket om grupper och att man hjälps åt och man känner en samvaro. Och här har man i det här gänget då uppmärksammat dig, Thomas. Och de som har särskilt lyft fram dig är ju då Angelica. Och Joel. Kimberly är ju inte här, så hon kommer få blommor i särskild ordning. Men jag vill bara understryka detta med vikten av att vi ser varandra i arbetet. Att vi inte går för oss själva utan också ser, tittar på kollegorna, hämtar inspiration från kollegorna, ger och tar. Och att det är en bit av en väldigt viktig kriminalvård. Så att där har du, Angelica, och du, Joel, sett det här. Sett Thomas och uppskattat honom och vågat och velat lyfta fram. Det är viktigt också att man talar om det man ser och hör. Så att, riktigt stort tack till Angelica och Joel och Thomas. Tack så mycket. Tack. Ja, vi har inte så mycket att säga. Jag tror vi har sagt det mesta. Om ni har några frågor till oss i annat fall så... Ja, i annat fall så tror jag att ni har kaffe och det får bjuda på. Jo, jag kan också säga att i vanliga fall så har Omkring med fotograf varit i det här mötet. Men då var de här redan förra veckan, det vet ni kanske. Och då tyckte man att man kunde passa på att göra intervjuer och så vidare. Och så det kom ju ett reportage Omkring. Vi har väldigt gott stöd av Katarina Luxep för det här vi gör i kamratföreningen. Så det ska vi harangera henne för också. Att hon är så intresserad av bland annat det här. Då. Ja. Tack ska ni ha allihopa. Nu är det alltså kanske Kimberly's.